Sommaren 1992, då var jag 1,5 år. Och jag hade ingen aning om vad som hände på andra sidan jorden. Jag visste inte att världens ledare hade samlats i Rio de Janeiro i Brasilien för att delta i världens första FN-konferens för hållbar utveckling. Nästa år, då är det dags igen. Det är en ny konferens för hållbar utveckling och nu ska även min generation få vara med. Den konferensen, den brukar kallas Rio plus 20. Hållbar utveckling, det handlar om att skapa ett samhälle som är hållbart både ekonomiskt, ekologiskt och socialt. Hållbar utveckling, det kan handla om oändligt många olika frågor. Men i Rio 92, då kom man överens om 20 stycken frågor för hållbarhet som man tyckte var extra viktiga. Och en av de här frågorna, det var giftiga kemikalier. Och det är faktiskt någonting som intresserat mig i snart 3 år. Men innan det så var kemikaliefrågan, det var inte någonting som jag tänkte säga jättemycket på. För jag tyckte att det verkade finnas nästan oändligt många andra frågor som var bra mycket roligare och bra mycket mer angelägna än just kemikalier. Var inte kemikaliefrågan ur världen i och med att man förbjöd PCB och DDT på 70-talet? Då hade man insett att de ämnena, de kunde vara både hormonstörande och beteenderubbande. Och jag tänkte mig att i och med det, ja, men då hade man väl förstått att ja, men man hade löst problemet. Vi skulle aldrig mer behöva oroa oss för farliga kemikalier. Precis som sommar 92 så hade jag dålig koll. Och jag fick snart lära mig att kemikaliefrågan, det är ingenting som man kan vifta bort som tråkigt eller som något som inte rör mig. Jag började se potentiellt farliga kemikalier överallt omkring mig. Alltså det kunde vara så enkelt som när jag öppnade garderoben. Såg de där nya jeansen. Tydligen hade det krävts 2 kilo kemikalier vid tillverkningen av dem. Eller den där snygga t-shirten med plasttryck. För att plasten ska bli mjuk, då kan man använda eftalater. Och eftalater, det är hormonstörande. Precis som PCB. Som ni märker så hade jag börjat bli lite smått paranoid. Men snart fick jag lära mig någonting viktigt. Och det är att de flesta kemikalier, de är inte farliga för varken oss eller för miljön. Och det är ganska onödigt att gå runt och vara rädd. Men även om en kemikalie ensam inte har visat sig farlig för oss, då kan det ju faktiskt vara det tillsammans med en annan. Eller varför inte en cocktail av 10 andra? Det här är en av anledningarna till att man inte vet så mycket om hur kemikalier påverkar oss. En annan anledning är att det är svårt att bedöma de långsiktiga konsekvenserna. För under de senaste 50 åren då har vår användning av kemikalier den har ökat enormt. Och det gör att det är i princip omöjligt att bedöma vilken effekt det får över flera generationer. Om vår kunskap kring kemikalier, om den är så här ofullständig, känns det inte ganska naturligt att vi har en lagstiftning som är stark och som ser till att vi inte utsätter varken naturen eller oss själva för risker? Tydligen inte. För även om det inom EU och i Sverige har blivit bättre de senaste åren, så är vår kemikalielagstiftning, den är fortfarande tandlös och den följs upp dåligt. En av anledningarna till att det är svårt att driva igenom starkare kemikalielagstiftning är att det finns en massiv kemilobby. Och det handlar såklart om stora ekonomiska intressen. Kemikaliefrågan det är en sån här fråga där man verkligen tydligt kan se de 3 delarna av hållbar utveckling. Vi har den ekonomiska aspekten, ekologiska aspekten och sociala aspekten. Det sociala det kan handla om att ja, men det finns ju alla de här grejerna runt omkring oss som vi inte kan vara utan, som vi inte vill vara utan. Och många av dem de kräver faktiskt användning av farliga kemikalier. Just produkter, det är någonting som gör kemikaliefrågan global. För en produkt, den kanske tillverkas med hjälp av farliga kemikalier eller kanske innehåller i ett land här borta. Och sen så säljs den och används i ett annat.
Och sen blir det en avfall och då är den här borta. Så för att beslut kring kemikalier ska kunna bli hållbara i längden, då räcker det inte med starkare lagstiftning i Sverige eller nya överenskommelser i EU. Det krävs åtgärder i hela världen. Det finns jättemycket kvar att göra globalt inom kemikaliefrågan. Även om det var en av de här frågorna som man kom överens om redan i Rio 1992 att man måste jobba vidare med globalt. I maj år då kunde jag se hur det kan gå till när världens länder samlas i FN för att komma överens om hållbarare kemikaliehantering. Jag representerade LSU. LSU det är Sveriges ungdomsorganisationer. Jag representerade LSU i FN:s kommission för hållbar utveckling. Det innebär att jag deltog på ett 2 veckor långt möte i FN:s högkvarter och följde policyförhandlingar om kemikalier. Men kommissionen för hållbar utveckling, den handlade inte alls bara om kemikalier. De förhandlade om transporter, avfallshantering, hållbar konsumtion och produktion. För det mesta, det kan ju faktiskt vara en fråga om hållbarhet. Men sen att hitta de här lösningarna som är hållbara både ekonomiskt, ekologiskt och socialt. Det är så här, ganska lätt att stå och prata här om. Lite svårare att faktiskt genomföra. Därför tror jag att vi alla måste hitta vår hållbarhetsfråga. För mig råkar det bli kemikalier. För dig kan det säkert vara någonting annat. Men sätt dig in i en fråga. Lär dig mer så att du kan göra mer medvetna val. Hemma, i affären, inom politiken. Påverka politiker. Det är faktiskt någonting som vi alla kan men också måste göra. Men en hållbarhetsfråga. Alltså, som sagt, det behöver inte handla om kemikalier. Det kan handla om att göra vårt samhälle mer demokratiskt och tillgängligt för alla. Kanske att komma ifrån dagens ohållbara antibiotikaanvändning. Eller varför inte att alla ska ha rätt till en bra utbildning så att man kan förverkliga sina drömmar. Och vilken hållbarhetsfråga du än väljer så tycker jag att det är viktigt att vi diskuterar de här frågorna med varann. Att vi pratar om hållbarhet så att vi genom andras tankar kan försöka förstå de här 3 perspektiven och på så sätt få ihop det till 1 enat perspektiv. I Rio 92 då funderade man just kring det här. Och nu är det dags igen. Nu är det vår tur att se till att politikerna tar ansvar för vår gemensamma framtid. Och sen om 20 år, då kommer vi kunna se tillbaka på de beslut som våra politiker tar idag. Vi kommer också kunna se tillbaka på Rio plus 20, men framförallt så kommer vi kunna se tillbaka på de valen som du och jag gör idag. Så vilka beslut tar du?